Så en fyrhörning som bara har rätta vinklar ligger i första kvadranten. Två av hörnen ligger i punkterna 1, 1 och 2,0. Rita och bestäm koordinaterna för de andra hörnen om en av fyrhörningens sidor är 3 kvadratroten ur två längdenheter. Jag börjar med att markera upp de här punkterna i ett koordinatsystem. 1, 1 Då befinner jag mig där. Och 2,0 Det är där Så jag kan ta och lägga där Och då är det så här att om nu jag ska ha en vinkel här som är 90 grader Då måste den här sticka iväg så här uppåt på något sätt Så att den här vinkeln här blir 90 grader Och hur ska jag kunna göra det? Ja, jag vet att en av fyrhörningens sidor är Tre kvadratroten ur två här. Så det kan jag ju faktiskt använda mig av för att klura ut det här. Då Och då kan vi se på följande sätt. att vi, Om vi lägger den här vinkeln så här. Sådär någonting. Så, då får jag en sida där som är tre. Och den där sidan som är tre. Och då är det så här att om jag har en kvadrat och anledningen till att jag ritade den här linjen. Så i en kvadrat är alltid diagonalen. kvadratroten ur två längre än sidlängden. Så om vi tänker oss en kvadrat som ser ut så här. Så så blir det där diagonalen i den. och Den där den är då tre kvadratroten ur två. Om den här sidlängden här är 3. Då blir diagonalen kvadratroten ur sidlängden. Och då stämmer det här. Nu tänker jag ta bort den här. Sådär. Sidlängden. Sådär. Då tog jag bort lite grann för mycket. Och så sen så suddar jag. Så det kommer jag dit ner. Och så sen så drar jag den här uppåt. Så till det hörnet. Och då får jag den andra sidan. Sådär. Så där ser fyrhörningen ut då. Den där sidan är 3 kvadratroten ur 2. Den sidan är 3 kvadratroten ur 2. Och den där vinkeln där. Den är 90 grader. Den här uppgiften den är klurig. Den är riktigt riktigt klurig. Men jag skriver här svar. Och så tar vi hörnen. X värdet 5, Y värdet 3. Och det där hörnet. X värdet 4, Y värdet 4. Sådär.